Och i och med att man startar så här så ser man ju att man på... Fan vad skön gångstil han har. Det är ju Freddie Mercury, kolla. Han bara rockade fram. Mockstar, mockstar. Han är ingen rockstar, han är en mock... Va? Failed. Det var ju skitdåligt. Hade jag en sån dålig psykolog? Okej, okay, ska vi kolla. Vi är psychiatry. Vi ska staff room och toilets. Så vi tar ett... Ja, de ansöker efter en ny person som kan ropa ut. Jag läser inte det, vi tar det sen, har jag sagt. Bin. Kan jag göra sådär så vi ser lite. Bra, puff. Sen ska vi även ha ut en toalettroom. Toilet. Borde få på plats ett rum där emellan, det är så jag tänker. Nu ska vi försöka. Alltså, jag inte tyckte jag hade använde några toaletter förra. Reporter on the field, Sally Figbank, has just returned. Jo, det är alltid en öppen dörr, verkar det som, eller så är det någon bugget. As to what she was reporting on, upgrading machines. Nobody tells me anything. Diarré. Det var någonting om diagnos. Pick up. Upgrade to scanner 2. Improved generic standard 25% diagnostic power. Required janitor training mechanics. Okay, room higher. Nurse, above a nurse till. Vad hade vi en janitor för? I love Janet upgrade, det är den jag vill ha. Upgrade a machine. Det är ingen där än så länge, så den uppgraderar vi då. 10 000 cash bara bort. Boom! Vad är det nu? Lazy bones! New illness. Lazy bone discovered. We send a patient for treatment in our ward. Skulle vi kanske potentiellt haft en större i och med att nu kommer de att bota massa människor där. Start from toilet. Nu ska vi ha en deluxe klinik. Puff. Ja, bra. Jag ser dem blomma lite. Snyggar vi till det lite här. Lightheader, jag vill ju... Ben, vad hade vi mer vi kan lägga? Jag får lägga en till post då. Ah, en till då. Så. Här såg jag att det inte fanns någon bänkar direkt i närheten, så då måste vi se till att det blir... You don't know where they've been. Snack. Drink machine. Kändes mycket smartare att ha en drink machine här bredvid toaletten i närheten. Kanske ta en snack machine här också. Jajamensan. Så. Det tar 37 dagar. Är det någon som jobbar på det där? Ja, vi har en janitor som jobbar på det där.
Och här ser vi möjligheten att köpa, uppgradera liksom, köpa mer mark för att få mer plats för att bygga fler rum och så vidare. Come to Grockle Bay Zoo and see stunt monkeys. Stunt monkeys. Whale pigs. And Venusian tigers. What? Grockle Bay Zoo. Almost no visitor fatalities for 2.5 weeks. Det var roligt. Det var schysst reklam. This is Two Point Radio. Så tar vi där. Bara för att försöka få ut lite grejer. Kan vara fint. För vi kommer inte bygga direkt någonting där. Det här kommer vara en gång som det är. New technology! Great, the machine upgrade is complete. Make sure we got a few fire extinguishers dotted around to keep our precious machine safe. Bungle technologies are great for blah blah blah. Tar vi en. Kolla här, fint grönt överallt nästan. Maintenance announcement. Plants need water. Så det är någonting, då är vi nöjda. Nu ska vi kolla, vi har fått en massa meddelanden här. Constructing new building. We can construct a new hospital building by purchasing plot of land nearby, the way we tittade in precis. Take a look around the hospital ground. Hover nearby plots to see size, shape, plot, blah, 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 okay. Staff challenge from Hortens Tingle. I'd love to have a really big plush staff room, relax into my break. How about it? Challenge, get a level 4 staff room. Vi gjorde väl en level 3, tror jag. Vi prövar. Bogwatch discovered. Nu ska vi se. Edit. Den är precis level 3. Vad på... Kan vi bara... Poster ska bli lite grann. Vi prövar med en... Du, det här är... Så. Det blir jobbigt att pumpa upp den här så jättehögt. Så vi kan. Ja, det är nästan att vi skulle kunna. If ever you have found yourself at a loss as to the correct usage of the English language, you may enjoy my popular guide to good grammar. A public service I perform with no shortage of humility. I would do one to proper enunciation as well, but I fear you are underdeveloped. Yes! Vi lyckades pumpa upp den till level 4. Tjena Robin! Tack så mycket! Tjena Neho! Ursäkta uttalet. Okej. Okay. Seriöst? Ja, då får du vänta. Aha, kan man vara lite törstig. De där brukar inte gå. Own two buildings. Så då ska vi se. 50 000. 25 000. Då köper vi den billigaste. För än så länge har vi fått utrymme att bygga vidare här. Vi har ju i alla fall ett rum till. Så. Ett rum till att få. Ett läkarrum till här potentiellt. Så nu håller den 11 dagar kvar. Cure free patient in Pants Lab. Har vi fått några mer rum här? Pants Lab! Det där, okej. Okay. Det blir en liten gång. Ska vi se här, rotera runt. Blum! Plant, fire extinguisher i hörnet där. Bra.
Placerar ut lite mer bänkar. Har något att roa sig med? Okej, vi behöver en läkare till, det som brist på läkare. Så vi slänger in, vi har ju bara två läkare. Så vi slänger till... Du verkar vara duktig på någonting. Gött! Nu rullar det på. Kan du spela Fortnite? Senast jag spelade Fortnite på PC så klarade inte riktigt min stream hand om det. Det laggade massa. Så då har jag spelat på PlayStation 4. Men som ni ser så sitter jag i garaget här. Jag flyttade ut i somras ut i garaget med mina grejer. För att det var så pass varmt uppe på mitt loft. Så att jag har ju ingen konsol att spela på för närvarande. Så för stunden så är, har jag inte riktigt möjlighet att spela Fortnite skulle jag vilja säga. Om jag ska spela det så kan jag inte göra det på en stream. Det här finns att köpa på Steam, Fredrik Eriksson. Det släpptes igår. Jag tror att du kan få någon typ 30 spänn rabatt om du köper nu eller något sånt. Det kostar typ 300 spänn någonting. New treatment, new, eller new illness. Portishead. Botas i The Ward här. Så bara vi får upp sjukhuset till level 5. Build more rooms, hire more and better qualified staff and promote train, bla bla bla. Så bara det blir klart så ska jag, kan vi smälla upp ett rum här ute så är det typ klart. Då. För vi har väl byggt allting. Vi skulle kunna bygga en större ward för det är ganska mycket som verkar vara dit. Så vi får nog tänka på det framöver när vi ska bygga en ward, det här, att den ska vara större än bara två sängar verkar det som. Speciellt när vi kommer längre fram. Jag gillar gångstilen på dem. Mockstar. Ja, musiken är ju lite så här. Ja, nu har vi ingen. Nurse, anlita en till nurse. Du verkar vara bra. Hire. Så. Aha, vad händer nu då? New illness. Lightheaded discover. Har nu lightheadedness. Det är det rummet vi är färdigt här sedan länge. Vi har ju bara en janitor. Han orkar mäkta med att vattna alla blommor. Han verkar ta hand. Han verkar göra bra. Anställer vi inte en nurse? Behöver vi göra en till? Okej då. Bara för att ha. Okej. Health inspection. Shit, pommes frites. Impress the VIP with a nice hospital. Okej. Staff promotion. To assistance. Promote. Det är lugnt. Du kände dig lite utarbetad. Vad är det här för något? Dying! Har vi någon janitor som kan ta hand om spöken? Nej, det har vi inte. Kan du gå ut från mitt sjukhus? Nej! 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 God damn it! Åh, samtidigt när... Åh, nej. Samtidigt när hälsoinspektören kommer. Kolla, spöka. Han flyger omkring. Vi måste ju ha... För att kunna ta hand om det där så måste vi ha en janitor som tar hand om spöken. Frågan är om vi har... Hur ser våran staff ut? Har vi någon janitor som klarar av det där? Ja, vi har en janitor som kan ta hand om spöken. Vart är han då? Försvann spöket nu eller? Där! Janitor! Doktor Janitor!
Vart håller du, vad håller de hus? Där är en patient. Hittar inte mina vaktmästare. Håller ni ut? Nej. Jag tänkte att vi skulle dammsuga upp det där spöket ganska fort. Vart är spöket? Där. Ta hand om spöket nu. Over the rainbow. Today featuring a bottle of 2009 pale toad. This charmless Chardonnay is as insipid a wine as I've ever spat out. It has a foul. Hoppas inte våran VIP såg det där. As for the taste, well, I would rather lick an actual toad than drink another glass. Frågan är om det bara... Nu ser jag, nu börjar det bli kö. Sex i kö till våran general practice. Så vi bygger ju ett rum till. Eller general office. Så vi placerar ut bara en. Ah, kom igen nu. Vi vill ha, vi tar en till filing cabinet då. Så. Och så kan vi avlasta den första. Det är lite så här det får bli när man... Jag tror vi ska anställa en till läkare på det också. Bara släng ut den. Ska vi cura en till patient? Bota en patient till. Och det blir ju klart här och då får vi en star och då kan vi röra oss vidare. Nu tar vi bort den här. Ha. Easy. Nu får vi inte reda på våran VIP-besökare tycker om sjukhuset. Open map. Deluxe och lux. Cardiology. Flottering. Open map. So we shall greeting to you all this fine morning, especially those of you in Fluttering, where renovations have been completed on the bridge that leads to the town's ancient castle. Officials say people crossing over will no longer need to wear parachutes and life jackets. Ah, it just won't be the same. Won't be the same. Ja, vi lämnar ju våran ettstjärniga sjukhus. Vi har ettstjärnigt, och som ni ser här så har vi ju ett sjukhus till där verkar det vara. Och det finns ju fler och fler. Nu skulle vi kanske kunna gå tillbaka hit och fortsätta bygga ut det här för att få fler stjärnor. Och låsa upp mer saker. Men jag tycker däremot att vi springer vidare för att låsa upp mer saker innan man börjar titta bakåt. Och här får man ju då lära sig hur man utvecklar då sin staff, sin personal. Så. Personal. Get the most out of your staff. We need to train and promote them. Inte riktigt kanske. Firstly though, we need a training license. The 2-point health minister has promised to grant us license if we can demonstrate our commitment to staff well-being and blah blah blah. Och som vanligt. Här kan vi ju här kan vi ju köpa upp vi kan alltså riva bostäder. Ja, vi ska inte göra det nu. Vi börjar väl som vanligt då. Ska vi försöka fixa en... Vi börjar väl med item. En receptionist. En assistant. Det är just det. Allting är ju skräp. Vi ska ju ut... Så vi får ju träna upp. Vi ska skaffa en... Känner Alfred vad jag gör? Jag är en sjukhusdirektör och ser till att försöka bota patienter framöver. Det borde inte vara mer än så där.
blomma. Och vi hade en bin där. Vi ska ha en leaf. Något sånt där. Liten entré för folk som kommer. Nu ska vi, får vi börja planera här. Lite långsiktigt. Vi ska ha en, bygga rum på en gång. Vi bygger rum på en gång. Vi ska ha en GP Office Forms. Vi ska ju ha en hel del. 3, 4, 5. Vi får inte plats med 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okej, här får vi i alla fall plats med 2 såna här rum. Nu ska vi ska ha prestige level 2 i alla fall i våra rum. Och så kör vi en till där. Kan vi ta en window istället? Bra. Och så kör vi ett pharmacy precis på andra sidan. Bygga upp det här lite snabbt. Du. Slår vi på tiden. Hire doktor. Anlita lite bra personal. Första vi gör. Staff morale tillräckligt. Vi ska ha 3-7 stycken personal och vi ska se till att vi kommer till level 4. Så det är bara en tidsfråga, det är bara att fortsätta bygga. Så nu har vi byggt 2. Ett jävla sjuk reklam som kom på, tyckte jag. Det här är ju inte bra, det här är ju sån waste på space. 24 hours a day. This is 2-2-2-2-point radio. 2-2-2-2-2-2-point radio. Vi gör så där kort och gott. Warden tror jag potentiellt att kommer behöva vara apstor. För det kändes som att det var mycket sjukdomar här från, som man låste upp som... Det här blir ju super nice. 7 styckna sängar, det borde räcka. Sen har vi så att vi kan titta ut. Locker, vi tar en plant. Så. Puff. Blev jag en utkastad, nu ska vi se. Hire nurse, vi anlitar en till nurse och bara ploppa ner någonstans. Så det viktiga är att, som jag känner att som vanligt, att inte bara bygga på allt för mycket i början som jag vanligtvis gör, utan se till att patienterna kommer så man börjar få rullians. För det tar ju en stund innan man får upp en mängd patienter och bota så att pengarna börjar rulla in. Bygger man för mycket, då är det för mycket personal som kostar hela tiden. Vi har väl ingen janitor, så det måste vi ha. Annars kommer alla de här... Vad händer nu då? Direho! Wow! Så vi låser upp typ ungefär samma sjukdom i allting. Det jag tänkte ha här... Vi får nog plats med ett rum till här. Och sen... Så jag tror nog vi försöker på. Vi ska se... Vi har Pharmacy General Diagnostic. Precis. Planta, vi tar... För jag har tänkt i alla fall få in toalett och potentiellt... Sjukt jobbat att behöva ligga på sjukhus. Ja, jag har ju varit befriad från några allvarligare sjukdomar kan jag säga. Där jag inte behövt bli inlagd om man säger så.
Vi tar bort den här. Yes, och sen tar vi och bygger staff room först. Nu försöker jag tränga in så mycket potentiellt som... Så. Här inne ska vi ha en snacksmaskin och sodamaskin. Och så ska vi ha en bin. Ja, visst, vi måste ha någon blomma också. Bra. Då har vi personalen ett rum att stanna på och vila. Grymt. Jag hoppas det fortsätter så för mig med att inga allvarligare sjukdomar kommer. Så nu har vi ju mer och mer ett fungerande sjukhus. Nu ska vi bara komma patienter. Coming up next, 42 hours of music from the background band. Enjoy. Så 42 timmars musik from the background band. Shit, vad jobbigt. Hand dryer. Här måste vi ha en bin också. Så. Så, nu har vi haft väldigt fokus på rummen. Och nu är det dags att se till att så att folk har någonstans att sitta, så att de blir trötta i ben och såna här glädjelika. En snacksmaskin. Drinkmaskin. Soptunna där. För de här maskinerna då. Jag tror jag vi tar en blomma lite fint där. Smitta blomman igenom. Nej, det var inte mycket. Om det blir att vi behöver ha. Just in case. Fall om det blir mycket folk och kö, så... Nej, vi avvaktar med en sån. Nu ska vi se. Allting verkar flytta på än så länge. Varför... Det jag har lämnat det här är för det kommer sen. Vi ska ha 7 personal. Har vi någon... Där. Janitor, fall om någon dör så vill man ju ha en som dammsuger upp spökarna. Och då kan vi har ju bara en läkare så vi använder en lite grann. Så. Training license, great news! The Two Point Health Ministry has granted us a training license. This will allow us to train staff in all our hospitals. Vilket är att då kan vi utveckla all personal för att kunna göra liksom good shit i varje sjukhus. Build a training rule allow you to run training courses. Staff with a free training slot can go courts and learn new qualifications. Beware! Clowns! We got some clowns! They're clowns. De har problem med sina clowner. They're everywhere! Apparently they keep escaping from the traveling circus. The high jinx can be a real nuisance. Är det så det uttalas? Jag tror det. Ah, vi köper det. We need some new equipment to deal with them. The Orb Foundation have punted a method for recalibrating the minds of clowns, supporting their rehabilitation back into society. They have offered to supply us with the necessary equipment if we can demonstrate our ability to mold our own staff. Sounds a bit sinister to me, but who am I to judge? Vi nurse and assistants bara... Vi har ju nurse, är det tre? Behöver vi ta, vi anlitar en till nurse här. Och om det blir överflödigt, det skit i, för vi kommer ju ändå potentiellt så behöva ha framöver. Och så kollar vi det här. New discovery. Mystery guts discovered. Mystery guts. Psychiatry required. Get patient to wait. Då ska vi se. Cardiology. 1. 2. 3, 4.
5 rum kvar att bygga här nu. Och då tar vi psykologen först då. Det är rätt mycket. Jag tror vi ska försöka ha en korridor i mitten så att vi har rum på båda sidorna, om man säger. Så att den här går ner och sen blir det som ett typ plustecken-aktigt. Jag tror det blir det effektivaste på alla sätt och vis.